Hej och välkommen till Nilssons perspektiv. För någon vecka sedan skrev Filip Alin och Magnus Ranstorp från Försvarshögskolan en vetenskaplig studie som menar på att vi på Palestra Media är våldsbejakande högerextremister på grund av det samtal vi för här i Palestran. Och det refererar till Expo närmare 500 gånger i sin studio. Och nu refererar Expo i sin tur tillbaka till den här vetenskapliga studion för att utöva påtryckningar mot en kommun för att få dem att avboka vår lokal som vi har hyrt i många år. Men innan jag börjar så vill jag påminna om att vi är en donationsbaserad kanal som kan producera allt vårt material tack vare er hjälp. Ett stort tack på förhand. Expo, för er som inte känner till dem, så är det en vänsterextrem stiftelse med nära kopplingar till AFA och som finansieras delvis med skattemedel. Expo ägnar sig åt åsiktsregistrering och trakasserier utav sverigevänliga regimkritiker. Expo attackerar människor som anser att det finns fundamentala problem i dagens Sverige som kan härledas till vår politiska ledning och det mediehus som hjälper ledningen att mörka och ljuga om det problem som vanliga medborgare upplever i deras vardag. Expo finansieras av den här regimen för att i gengäld skapa referensmaterial så regimen kan stänga ut aktörer som betraktas som obekväma och som belyser många av de brister vi har i dagens samhälle. Och det är allt ifrån Sverigedemokrater hela vägen till Nordiska motståndsrörelsen som Expo trakasserar. Och en stor del av deras arbete är att försöka göra aktörer illegitima genom att brunsmeta dem med illasinnade tolkningar och därigenom att associera alla aktörer till antingen nazism eller fascism eller något liknande. Och där det inte finns monster så skapar Expo monster. Som att till exempel påstå att Sverigedemokraterna skulle vara ett rasistiskt parti och att Sveb TV skulle vara en vit maktkanal. Och regimmedia refererar ofta till Expo när de vill svartmåla någon för att få deras publik att fokusera på hur dålig och ond aktören är istället för att fokusera på vad aktören faktiskt säger. Och det sker mycket korsreferenser mellan de här olika tentaklerna inom etablissemanget, och genom de här korsreferenserna så skapar det också en legitimitet till varandra och stärker den här förvanskade bilden av aktören som det vill svartmåla. De här aktörerna skapar illusionen av att det är olika fristående och oberoende medier, journalister och akademiker som kommit fram till samma slutsats, när allt i själva verket härstammar från samma lögnverkstad som regimen utgör när det svartmålar och brunsmetar sina kritiker inom den sverigevänliga rörelsen. Som exempel så släppte Försvarshögskolan och Centrum för asymmetriska hot- och terrorismstudier en rapport över vad det kallar den radikal nationalistiska våldsbejakande högerextremismen, där vi på Palestra Media förekommer. Och vi har redan bemött den här rapporten här på kanalen, och har ni ännu inte sett det i avsnitten så lägger jag en länk till dem i beskrivningen här under. Och det är ganska talande att regimen låter ett centrum mot terrorismstudier göra en sån här studie mot regimkritiska journalister, vilket är vad vi är här på Palestra Media. Bara att det är den avsändaren på forskningen anspelar på att vi skulle utgöra ett terrorhot, vilket är totalt löjeväckande. Filip Alin, som skrev rapporten tillsammans med Magnus Ranstorp, motiverade studien och relevansen till att det är en fråga för terroriststudier är för att vi regimkritiska journalister säger och rapporterar konsekvensneutralt, och det kan få någon enstöring till att vilja ta till våld mot det här samhället. Och det hela är så befängt som man knappt vet vad man ska säga. Och om något så kan det argumentet också användas tillbaka mot Alin och Ranstorp själva, som har skrivit den här rapporten och målat upp människor som ett våldsamt hot. Det i sig själv kan inspirera vänsteraktivister och AFA
som nu får en vetenskaplig rapport att luta sig emot när det ger sig på Sverigevänner. Den här rapporten utger sig för att också för att vara den första vetenskapliga studien i sitt slag. Trots att både jag och min kollega här på Palestran, Anton Stigmark, skrev våra statsvetenskapliga examensuppsatser på exakt samma ämne. Min på C-nivå och Antons på D-nivå. Och istället för att referera till oss inom den tidigare forskningen eller referera till någonting annat vi har skrivit, vi har skrivit en mängd böcker på det här ämnet, så har Alin och Ronstorp konsekvent hänvisat till sekundärkällor där informationen har processats genom regimens illasinnade och lögnaktiga organ, likt Expo. Rapporten är full med hänvisningar till Expo, till den graden att det nästan liknar en klipp- och klisteråtergivning av allt vad Expo har att erbjuda med sin vänsterextrema agenda. Och gör man en sökning på ordet Expo i deras rapport så får man närmare 500 träffar. Och det är här som det blir riktigt fräckt med de här korsreferenserna där det skapar en egen legitimitet till sin ståndpunkt. Rapporten ger Expo och annan vänsterextrem media legitimitet genom att referera till dem som om det vore objektiva och sanningssökande källor. Och nu refererar Expo i sin tur till den här så kallade vetenskapliga rapporten för att utöva påtryckningar mot Väsby kommun så att vi inte längre ska kunna träna brottning i deras lokaler. Och det här är djupt ohedlig journalistik. Som att det finns ett nyhetsvärde i att vi på Palestra Media tränar brottning på vår fritid. Det här är inte journalistik, det här är rena trakasserier mot politiska meningsmotståndare. Och jag ringde rapportförfattaren Filip Alin från Försvarshögskolan för att höra hur han såg på att Expo använde sig av hans rapport för att pressa kommunen till att avboka oss. Försvarshögskolan, Filip Alin. Hej Filip, det är Jonas här. Hej. Jag har en fråga till dig. Hur ser du på att Expo använder sig av er rapport för att få Palestra Media utkickad från de kommunala lokaler som jag har hyrt i flera år? Jag har ingen aning. Jag läste det. Jag har ingen kommentar. Jag vet inte var de har sina uppgifter från. Nu får du kolla med dem i så fall. De refererar till er rapport och säger att Palestra Media är våldsbejakande och därför så ska inte de få hyra kommunens lokaler. Jag kan inte ta för de skriver och jag är inte intresserad av att prata med dig för att du har redan spelat in mig en gång och lagt upp det tillsammans med lögner, så att jag vill inte prata med dig. Vad är det för lögner? Det enda som kom fram från det samtalet var att varför förvanskade ni citat? Varför ändrade ni citat? Vi har också ändrat om citat. Vi har ändrat i den versionen som ligger uppe nu. Vi till mötet gick det och jag vet så såg vi för rapporten och nu kommer jag faktiskt lägga på. Vem var det som gjorde fel? Var det ni som gjorde fel eller... Det här är så fult av Alin att han säger att det tillmötesgick mig när jag belägger att han har ljugit och förvanskat citat i sin forskning. Om man illasinnat förvanskar citat så är det minsta man kan göra är en publik avbön där man ber om förlåtelse för det man har gjort. Men nej, inget sånt. Utan det valde att ändra i det tysta. Det hörde inte ens av sig till mig för att säga att det har ändrat eller för att förklara sig över vad som gick fel och varför det blev som det blev. Och det är speciellt illa när den här rapporten också har kommit med allvarliga konsekvenser för oss. Det första som hände efter rapporten var att vi började få varningar från YouTube. Vi har aldrig fått någon varning tidigare på YouTube under de 3 år som vi har existerat. Och sen fick min vän och kollega här på Palestra Media, Anton Stigmark, sin värnpliktsinkallelse indragen. Och nu riskerar vi också våra lokaler. Och Alin, trots uppdagandet av sina lögner i den här rapporten och dess konsekvenser för oss, så vägrar han att svara på frågor. Och har ni ännu inte sett avsnittet där jag bemöter rapporten så lägger jag en länk till den i beskrivningen här under. Och när Väsby kommun valde att inte avboka oss så tog SVT upp stafettpinnen och med hänvisning till Expo så konfronterade det bokningsansvarig i Väsby kommun och ljög dem rätt upp i ansiktet och kallade oss här på Palestra Media för Nordiska motståndsrörelsen. På
Vad tänker du rent spontant om att de finns i era lokaler när man tänker på Nordiska motståndsrörelsen? Jag tänker naturligtvis mycket på hur komplext det här är. Allt ifrån att vi som kommun står för vissa värderingar som är väldigt tydliga, medan vi också bevakar och bevarar grundlagstiftningen. Min bild är att det är en kontinuerlig bokning. Jag vet att det är lördagar. Sen vet jag inte mer. Om man tittar på den här rörelsen så är ju väldigt många dömda just för våldsbrott inom den här kretsen. Hur ser du på det som kulturchef? Jag uppmanar alla som ser på det här att anmäla det här inslaget från SVT till granskningsnämnden för osaklighet. Det här är ett yppligt exempel över hur de här krafterna söker att rigga spelet. Allt är genomruttet. Regimens journalistik, regimens akademiker och våra politiker blir här en gemensam förljugen soppa. För att i nästa steg ska beställaren, regimen, vår politiska ledning använda allt det här underlaget som du själva har skapat för att till exempel kunna lagstifta mot vad det har ramat in som radikal nationalistiska våldsbejakande högerextremister. Det blir inte vad vi säger som blir olagligt, utan det är vi som säger det som blir olagliga. Vi blir olagliga som aktörer. Och Stefan Löfven kommer till exempel kunna ta det här underlaget som Alina och Ranstorp framställt och presentera det för de stora techföretagen som regeringen redan är i kontakt med för att få bort oss och andra regimkritiker från de sociala medieplattformarna. Det här är ett uttalat mål av statsministern, och för att påminna allmänheten om allvaret så delar också statsministern en bild på Auschwitz i samband med det här. Och inte ens Sverigedemokraterna är säkra mot den här censureringen eller till och med mot en eventuell framtida lagstiftning. I Grekland låste man in ledningen för ett av deras största oppositionspartier som tidigare satt i parlamentet, Gyllene gryning. Och sen gjorde det partiet olaglig med hänvisning till det våldsbejakande elementet, var en kriminell organisation. Och därmed tvingade fram partiets upplösning. Och det kan te sig osannolikt att det skulle ske i Sverige. Men en regim har alltid den utvägen, eller snarare det här desperata försöket till en utväg för att bli av med en jobbig och framgångsrik opposition. Och i Sverige skulle det kunna se ut så här. Att vår politiska ledning fastslår att det är en mänsklig rättighet att befinna sig här i Sverige. Att alla som är här är lika mycket svenskar. Och alla har en lika stor rätt och ägande till det här landet. Ja, men då blir också alla partier och organisationer som lyfter återvandringsfrågan som en av lösningarna på våra samhällsproblem inte längre att bara betraktas som rasistiska oppositionspartier, utan nu blir det också fiender till mänskligheten självt. Då det attackerar de fundamentala mänskliga rättigheterna. Det här är då inte längre att betrakta som politiska frågor. Och man kan då frångå det politiska spelet som vi alla förhåller oss till. För nu är det inte längre politik vi spelar, utan vi spelar ett religiöst spel där det står mellan det goda troende som står på mänsklighetens sida och det ställs då mot de ondsinta kättarna som vill mänskligheten illa. Och i den här striden mellan gott och ont finns inget utrymme för samtal, förståelse eller förhandling. Och där någonstans har också regimen skapat en laga grund för ett framtida förbud. Likt Grekland med Gyllene gryning. Och det kommer inte vara SD i ett första led som förbjuds, utan regimen kommer att ge sig på de aktörer som de kan komma undan med att ge sig på. De aktörer som regimen kan skapa bra förevändningar till att kunna ge sig på. Och då kommer regimens intellektuella legoknäckta som Filip Alin och Magnus Ranstorp väl till pass, som ger regimen det vetenskapliga forskningsunderlaget som påvisar att det samtal som vi inom alternativmedia för riskerar att inspirera till våldsdåd. Och det i sig självt fyller också ett viktigt syfte för regimen. Och det är att säkerställa en brygga och avståndstagande inom den Sverigevänliga rörelsen. Att splittra alla som motsätter sig regimen. Sverigedemokraterna kommer i den här situationen att få svårt att stå upp för regimkritiska medien då den ramas in som våldsbejakande. Och om SD står upp för andra regimkritiker så kommer det inte att betraktas som att det står upp för det fria ordet och
rätten till fri opinionsbildning, utan det kommer att betraktas som att Sverigedemokraterna försvarar radikalnationalistiska och våldsbejakande högerextremister för att det själva just där radikalnationalistiska våldsbejakande högerextremister. Och därmed så har de också skapat grunden för sitt eget förbud. Det är viktigt att komma ihåg att kampen är på allvar och kampen är nu över vilket land vi kommer att lämna efter oss till våra barn. Och det börjar med att ta striden över samtalet. För först kommer det att försöka tysta oss innan det går vidare. Men vi kommer inte låta oss tystas. För det finns ingenting som det kan vara sig hota med eller locka med för att vi ska vara tysta. Regimen kan utöva påtryckningar för att få bort oss från YouTube och de andra sociala medieplattformarna. Och det kan med lätthet göra det med det här underlaget jag hittat på. Och därför är det viktigt att ni följer oss på de alternativa medieplattformarna som vi finns på. Prenumerera på vår podd på Spreaker. Prenumerera på vår kanal på Library och bokmärk sajten Nontube där vi finns tillsammans med Ingrid Marie och SvebTV. Och jag lägger länkar till alla de här plattformarna i beskrivningen här under. Och vi kommer också att lägga upp exklusivt material på de här andra plattformarna där vi inte behöver självcensurera oss. Och kom ihåg att det går faktiskt bra för oss, även om det ibland kan verka dystert. Det finns inget som kan hindra en idé vars tid är inne. Och det är vår tid nu. Tack för att ni har lyssnat och se också till att skriva upp er på vårt nyhetsbrev på vår hemsida palestramedia.com. Och så syns vi i etern till nästa gång.